Hej och välkommen till 11:e avsnittet av Aktieskolan Grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. I dagens avsnitt ska jag prata om vad man behöver tänka på när man väljer bank och kontotyp. Vilken kontotyp som funkar till vilket sparande och så vidare. Så vilken bank ska man då välja för sitt sparande på börsen? Man kan ju köpa aktier och fonder på alla banker. Men det bästa tycker jag är att öppna ett konto på en bank som faktiskt är specialiserad för värdepappershandel. De två vanligaste här är Avanza och Nordnet. Jag personligen föredrar Avanza och använder Avanza själv. Jag har också en länk till Avanza här nere i beskrivningen om du är sugen på att kika vad det är för plattform. Jämfört med de traditionella bankerna då, så har Avanza och Nordnet generellt billigare avgift. Men de har framförallt större utbud. För att de vanliga bankerna, de vill ofta sälja sina egna produkter och väljer därför bort att sälja andras produkter som ofta då kanske är bättre till och med. Och Avanza och Nordnet har också mycket bra verktyg, till exempel för teknisk analys. De har mer avancerad statistik för aktier och fonder. Och ja, de är helt enkelt mer specialiserade på just värdepappershandel. Och det är lättare att använda när man ska syssla med just börsen helt enkelt. När man har valt vilken bank man vill använda är det dags att öppna ett konto på den här banken. Och innan jag går in på vilka kontotyper som passar till vilket sparande vill jag prata om insättningsgaranti och investerarskydd först. Det är två begrepp som man behöver ha lite koll på eller som är bra att känna till i alla fall. Insättningsgaranti skyddar de rena pengarna du har på kontot. Alltså inte pengar som är placerade i aktier eller fonder utan när det är liksom likvider, rena pengar. Och det täcker då ifall banken skulle gå konkurs till exempel, så täcker den här insättningsgarantin upp till 1 050 000. Och det här är per bank, så har du då uppdelat pengar på olika banker så har du alltså rätt till 1 050 000 ersättning per bank. Och investerarskydd då. Jo, det innebär att man får en ersättning på upp till 250 000 kronor ifall banken när man har sina värdepapper går i konkurs. Och ifall banken av någon anledning har förfogat över ens värdepapper på det sättet att man har tappat ägarskapet till dem. Detta är väldigt ovanligt för att du står ju som personlig ägare på dina värdepapper. Banken är ju egentligen bara en mellanhand. Så att i normalfallet ska du kunna flytta dina värdepapper till en annan bank ifall den banken du haft dem på tidigare går i konkurs. Men investerarskyddet finns ändå där ifall det skulle uppstå en sån här konstig situation. Nu till själva kontotyperna. Det finns 3 kontotyper att välja mellan. Det är antingen AF-konto som kallas för aktiefondkonto eller också depåkonto. Sen har vi ISK-konto som är förkortning på investeringssparkonto. Och den sista är KF-konto som är förkortning på kapitalförsäkring. Så det är de här 3 helt enkelt. Aktiefondkonto, investeringssparkonto och kapitalförsäkring. De absolut flesta bör ha sina aktier eller fonder på ett ISK-konto. Och det är främst av 2 anledningar. Dels är det för att även aktierna förs in i deklarationen automatiskt. Fonder gör alltid det, även på de andra kontotyperna. Men här förs även din aktiehandel in automatiskt. För på ett AF-konto nämligen så måste du själv fylla i den här deklarationen. Och det kan vara lite bökigt ibland, speciellt om man har gjort mycket köp och sälj. För varje köp och sälj ska föras in i deklarationen, i den här K4-blanketten. Så det är väldigt skönt, det är en av anledningarna. Den andra anledningen är att det är betydligt mindre skatt. På ett vanligt AF-konto, alltså ett aktiefonddepåkonto, där betalar du 30% skatt på vinsten. Och det gör du när du säljer av ditt innehav. Så det kan komma som en stor chock.
Ett ISK-konto däremot, där betalar du en schablonavdrag kan man säga. Och enkelt förklarat så betalar du 0,375% på ditt totala innehav då. Så att så länge du har en avkastning på över 1,25% så kommer du tjäna på att ha dina pengar på ett ISK-konto istället för ett AF-konto. Och med tanke på att börsen genomsnittligt går upp 8-10% så tjänar de absolut flesta mycket pengar på att faktiskt ha sina aktier eller fonder på ett ISK-konto. Just för att det är betydligt lägre skatt. Det finns dock ett par undantag. Undantag 1. Det är ifall du ska köpa utländska aktier. Då bör man istället använda sig av ett kapitalförsäkring. I alla fall i de flesta fallen. Det är för att då slipper du betala källskatt på eventuell aktieutdelning från utländska aktier. Undantag 2. Det är ifall du ska spara till barn, barnbarn eller annan person. Då bör du också använda dig av kapitalförsäkring. Och det är för att du kan välja en förmånstagare på ett kapitalförsäkringskonto. Som då är undantagen arvsreglerna och som får dina pengar när du går bort. Så på det sättet kan man känna sig trygg över att pengarna kommer till den personen som verkligen ska ha dem. Skillnaderna mellan ett KF-konto och ett ISK-konto, det är att du inte har rösträtt i de bolag där du äger aktier i ifall du har dem på ett KF-konto. Vilket du har då såklart i ett ISK-konto. Och du har inte heller investerarskydd eller insättningsgaranti på ett KF-konto. Men den förmånliga schablonskatten, den är densamma och det förs också in automatiskt i deklarationen, så precis som på ett ISK-konto. Så skillnaderna är att du inte har rösträtt, du har inget investerarskydd och du har inte insättningsgaranti. Annars så är ett kapitalförsäkring likt ett ISK-konto. Det var allt för idag. Jag blir väldigt glad om du vill lägga en kommentar här nedan om vad du tycker om den här kursen. Både vad som är bra och vad som är mindre bra. På det sättet hjälper du mig att göra den här kursen så bra som möjligt. Nästa vecka kommer jag att prata om hur man gör i praktiken för att faktiskt köpa och sälja aktier eller fonder. Vad man behöver ha koll på och vilka avgifter som är relevanta. På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok att köpa för en billig peng. Det är den som står här bredvid. Så ifall du vill ha tillgång till hela den här kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement eller ifall du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag vill också tipsa om vår Facebookgrupp som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Och sist men inte minst, ifall du gillar den här videon, ge jättegärna en tummen upp, då blir jag jätteglad. Och tryck på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt.